Hissen ska paja, då är vi i stort sett fast. Ställ ner hissen efter att ni stängt sopor. Viktigt. Ja, det är verkligen bra språkbruk det här. Skulle kunna göra en tjänst. Åka upp hissen en våning och sen ner igen. Ska filma indikeringen. Du. Nej, det var inte jag. Varför? Jag skojar, det var jag. Jag vet inte vart vi ens åker nu. Fyra.
sån här dörr. Dålig grint. Yes. Ja, stopp då. Kör. Lite spänning i dina filmer. Vad fan, det är du som lagt. Aj, min fot. Lite för tidigt. Där.